Jag har några frågor att ställa till dig. Vadå för några? Varför är du så jävla ful? Tycker du att jag är ful? Det ser ut som den där häxan i Hans och Greta. Jaha, tycker du verkligen det? Ja, kanske inte den snyggaste, men som en häxa i Hans och Greta. Ja, du skrämmer barnen med din jävla röst! Jag har faktiskt aldrig tänkt på det tidigare. Det är ingen som har sagt någonting. Det var på tiden! Sitter du bara där och säger ingenting? Vad ska jag säga liksom? Jag vet inte om man bemöter sån här kritik. Nej, det ska du fan mig ta och lära dig! Ska du komma in där så jävla lätt? Det var du som ville intervjua mig, så jag undrar, vad vill du att jag ska göra egentligen? Ta ditt bil!